بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله ستفيدون med föreläsningen. Titeln på dagens föreläsning, inshallah, det är, man kan säga att det består av en rubrik och en underrubrik. Första rubriken, det är om en stor sahabi som jag tror många känner igen, Abu Bakr al-Siddiq. Underrubriken för detta är, så varför tvekar vi? Och inshallah så kommer ni efter ett tag förstå innebörden av denna stora man och även underrubriken, varför tvekar vi? Så varför tvekar vi? En fin dikt av en bror som säger, om vi vetat hade vi inte tvekat, om vi varnat hade vi inte tvekat, om vi visste vad som kommer hade vi inte slutat, om vi trott på det som kommer hade vi inte börjat. Så varför tvekar vi? För att tala om Abu Bakr Siddiqs hans liv, så behöver man egentligen ett uppslagsverk. Man behöver en hel volym med böcker som bara behandlar hans akhlaq, hans goda beteende. En hel volym med böcker som bara behandlar hans dyrkan. En hel volym med böcker som behandlar denna mans storhet, hans ödmjukhet. Och jag ber Allah att underrätta för oss för att lära känna denna man, denna ädla sahabi. Abu Bakr, som betyder kamelernas ägare, det var egentligen inte hans riktiga namn. Utan han fick det här namnet senare på grund av hans stora intresse för kamellöpning. Och hans riktiga namn var egentligen Abdul Ka'ba, alltså tjänare till Ka'ba. Men profeten Muhammad s.a.w. han bytte den till Abdullah, Allahs tjänare. Och han hade även titeln Al-Siddiq, som betyder sanningens intygare. Och han kallades även Al-Atiq. Och det finns tre olika åsikter till varför han kallas för Al-Atiq och vad det betyder. Den första, där Aisha radiallahu anhu säger att Allah sände Gud titta på honom, på Abu Bakr Siddiq, och sa, detta är Allahs frigivne, Allahs atiq, ifrån elden. Det är det här duan som vi heter nu, vi försöker upprepa, Allah, fri oss från elden, bevara oss från elden. Profeten, han kollade på honom direkt och han sa, detta är Allahs frigivne från elden. Ja, vi har nyss börjat med Abu Bakr och vi började nyss med att gå in på hans namn, och ni ser dessa egenskaper som träder fram. Subhanallah. En annan åsikt till varför han fick detta namn Al-Atiq, det var att hans mamma gav han detta namn. Och en tredje, det sägs att han hade, det var för hans vackra ansikte och hans fina uppträdande redan innan islam. Och han blev muslim väldigt tidigt. Den första av männen. Och han gjorde hijra, alltså med profeten Muhammad sallam, också, ja, med profeten Muhammad sallam som sagt. Och han är Quraishi, han är släkt med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och redan innan han blev muslim och följde muslimerna så var han väldigt rik och han hade en mycket hög position. När han blev muslim så hade han, eller innan han blev muslim, Abu Bakr Siddiq, så hade han 40 000 dirham. Det är alltså en otrolig summa. Så mycket pengar hade han. Och sen då, när han gjorde en hijra med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så hade han 5 000 hijra. Och när han blev khalifa för muslimerna så hade han 0 dirham. Och när han senare dog så hade han 6000 dirham. Vi vill gå vidare, fram och tillbaka. Han var 2 år yngre än profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och han blev muslim när han var 38 år. Så den som säger nej, det är för sent för mig. Det har gått tid, jag är för gammal för att lära mig. Nej, så han säger böcker. Han blev muslim vid 38 års ålder. Och han fick khilafa när han var 61 år. Khilafa, det var när han fick ledarskapet för muslimerna, ledaren för dem. Efter profeten Hassan, när han gick bort, så valdes Abu Bakr al-Siddiq till att vara muslimernas ledare. Så han fick detta när han var 61 år. Och han hade detta, han var ledare för muslimerna, i ungefär 2 år och ett par månader. Sen gick han bort. Så jag frågar er, han hade, alltså han fick khilafa 61 år. Han hade khilafa ungefär 2 år. När dog han då? 63 år som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och vi kan börja med lite kort som sagt om hur han ser ut, denna jätte inom islam.
Och subhanallah, ni kommer att se att det här är verkligen alltså, en kontrast till hans utseende. För han var väldigt smal, mycket smal. Abubakr var mycket smal. Och han hade lite kött i kroppen. Och hans ögon, de var liksom mer inåtböjda. Mer inåt. Och han hade lite kött i ansiktet också. Och han var varken lång eller kort. Och han var mycket, mycket vit. Och ett skägg som var glest. Och han brukade färga skägget med henne. Och han hade en liten mer utstickande panna. Och smala axlar. Och en lite framåt kropp, alltså framåtböjd kropp. Så när han gick, det var som att han var en framåtböjd. Men subhanallah, det här intrycket som ni får, det är en total motsats till denna jätte inom islam. Vi kommer inshallah märka efter att ta varför det är så. Abu Bakr Siddiq, han bad aldrig till någon förutom Allah. Även innan han blev muslim. En gång när han var liten så tog hans pappa honom, Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr var ett barn. Och han tog honom till de här stengudarna. Och han kom till honom och la han framför en stengud. Och han sa, detta är din gud. Upphöj honom och knäfall för dem. Sen gick han iväg pappan. Han lät sonen vara där och skulle dyrka denna guden. Så Abu Bakr Siddiq, han tittade på honom. Och han tittade runt omkring sig. Och han tittade på den stenguden igen. Och han sa till den, ge mig mat. Inget svar såklart. Sen sa han, ge mig vatten. Inget svar. Sen sa han, klä mig. Inget svar. Så han tog en sten från marken och kastade på den stenguden och den ramlade sönder. Så efter detta så bestämde han sig, det här, det är bara falska gudar. Och subhanallah, till och med att en dag sa de till honom, o Abu Bakr, ska inte du be till Lat och Al-Uzza? Så han frågade, vem är Lat och Al-Uzza? Så de sa, Allahs döttrar. Och han frågade dem, så vem är deras mamma? Det här logiken, vad har ni för logik egentligen? Och han har aldrig, innan islam pratar vi om nu dessa fina egenskaper. Han har aldrig i sitt liv, mitt i Mekka som var en tid av kaos, av alkohol och en hög spritkonsumtion och våld och mord. Han drack aldrig, han vet inte hur alkohol smakar. Han har aldrig druckit en droppe. Han vet inte hur det smakar ens. Detta innan islam. Så de frågar han en gång, alltså, hur kommer det sig att du inte, åtminstone tar del av detta och har kul som oss riker ibland. Så han sa fin grej. Han sa nej. Det här var innan islam. Han sa, jag vill behålla min manlighet och bevara min egendom. Och det sägs också att när han var väldigt ung så såg han en äldre man som var väldigt alltså, påverkad av alkohol. Den här äldre mannen, han hade, yani, det fanns en smutsig hörna på marken. Så den här mannen, han gick till den och han tog vid den. Han skulle äta den, alltså när han var påverkad av alkohol. Och när han kom nära hans mun så luktade han den lukten och han tog tillbaka den. Och återigen så kom han tillbaka och skulle ta en liten bit och han luktade på den. Han var helt full. Så när Bokar såg detta beteende så bestämde han sig. Det här passar inte mig. Och han var väldigt, väldigt omtyckt av människorna. Och det är som sagt innan islam. Ja, han var den mest kunniga i hela Quraysh. Angående en väldigt vacker vetenskap. Alltså släktforskning. Han var kunnigast i hela Quraysh angående detta. En professor inom släktforskning. Så om du kommer till Abu Bakr och säger, och han frågar dig, vad heter du? Du säger så. Vad heter din pappa? Du säger så. Jaha, din morbror? Du säger så. Han säger, jaha, du har den och den och den stammen. Dina farbröder är den, din släkt är den, dina kusiner är den och den och den. Han hade en otrolig inblick i detta. Radiyallahu anhu. Och jag är till med subhanallah, profeten Hassan en gång. Abu Bakr, han brukar presentera profeten Hassan till olika stammar för att göra da'wa. Och detta är denna person, detta är denna person. Så när en gång Abu Bakr Siddiq och profeten Muhammad Sallam, de kom till en speciell stam. I denna stam så fanns det en väldigt känd och duktig poet. Som heter Zuhair al-Sha'ir. Känd poet. Så Abu Bakr, han kom innan de gick in. Han sa, Rasulullah, en man sitter där inne. Och det är Zuhair al-Sha'ir. En väldigt hög poetman som folk verkligen yani, accepterar. Så om han kommer till oss och yani, står bakom oss så vinner vi mycket på det. Så Abu Bakr och profeten Hassan gick in och Abu Bakr presenterar en efter en till profeten Muhammad Sallam. Och Rasulullah Sallam han hälsar på en efter en. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Och sen så kom vi till denna man, poeten. Så Abu Bakr sa, ja Rasulullah, detta är Suhail. Så profeten sa, el-sha'ir, diktaren! Yani, han visste Abu Bakr. Så subhanallah, det här poeten säger, och jag har aldrig varit lika glad över den dag då han visste vem jag var. Men det var Abu Bakrs förtjänst, men ändå. Så han var väldigt omtyckt av människorna.
Och han var en populär köpman. Han var väldigt aktiv med handel. Yani han förstod hur folk betedde sig och hur de tänkte. Så han kunde inte luras. Han hade en hög respekt av människorna. Och folk rådfrågade honom väldigt ofta. Och inshallah, innan nu vi går in. Så innan vi går in på det som får hjärtat att mjukna till. Och som målar upp våra verkliga förebilder och idoler. Så går jag in på 4 hadither. Som behandlar, eller som har med Abu Bakr Siddiq att göra. 4 hadither. Jag ska bara läsa av dem direkt så här. Profeten Muhammad s.a.w. han säger: den som är mest trovärdig vid tron är Abu Bakr. Och han säger sallallahu alaihi wasallam: den som är mest fäst vid tron är Abu Bakr. Och han säger sallallahu alaihi wasallam: om hela nationens tro, om hela nationens tro lades vid en sida, och Abu Bakrs tro lades vid den andra sida, så skulle Abu Bakrs sida vara det som är tyngre. Och sen kommer nu den 4 hadithen, där profeten Muhammad s.a.w. säger något väldigt intressant om Abu Bakr. Och som jag hela tiden vill att ni har i tanke. Och som vi hela tiden inshallah kommer och upprepa. Profeten Muhammad s.a.w. säger: Abu Bakr har inte hunnit före er genom mycket bön och fasta. Yani Abu Bakr är inte bättre än er för att han har fastat mer än er. Eller bett mer än er. Kanske mindre än er. Utan genom någonting som finns i hans hjärta. Och nu går vi in inshallah. Vi börjar med den första dagen då han blev muslim. Radiyallahu anhu. Profeten Muhammad s.a.w. han säger: inte är det någon som jag pratar om islam, som jag förklarar vad islam var, förutom att denna person sa: låt mig tänka lite. Eller kom med ytterligare frågor. Eller sa: jag vill ha några dagar på mig. Eller rådfrågade alla andra, förutom Abu Bakr. Profeten fortsätter och säger: för så fort jag presenterar islam för honom, så accepterar han detta. Subhanallah. Och det var det jag sa i början. Det här under rubriken. Så varför tvekar vi? Abu Bakr, när han såg sanningen, han följde efter den direkt. Så från denna dag när han blev muslim, radiyallahu anhu, så fylldes hans hjärta med tro. Och han har inte hunnit föra oss med mycket bön eller med fasta. Utan någonting som fanns i hans hjärta. Efter en vecka när Abu Bakr blev muslim. Han visste att profeten Muhammad Allahs sändebud. Han visste att det finns en domedag. Han visste att det finns paradis. Han visste att det finns helvete. Och efter en vecka med denna lilla kunskap. Så blev 6 av de som är 10 garanterade i paradiset muslimer genom hans. I en vecka. Yani, subhanallah, därför säger våra lärda att våra salaf, de kanske hade till och med mindre kunskap. De föregångarna, de kanske hade mindre kunskap om det vi har. Men de handlade. Vi vet och vi vet och vi vet. Men vi handlar inte. Så dessa sahaba. Yani bland dem, det var inga små sahaba. Yani bland dem var Uthman. Yani, subhanallah, 3:e khalifen. Och alla som blev muslimer med hjälp av honom, vem får dessa belöningar? Abu Bakr. Så inte bara detta, utan allt Abu Bakr gjorde, så var han etta i. Yani, Ali radiyallahu anhu, han blev en gång frågad om Abu Bakr. Så vad svarade han? Han sa: Siddiq? Han som tävlar och vinner. Yani, han blev frågad: vet du vem Abu Bakr? Han sa: Siddiq? Han som tävlar och vinner. Och inte bara det. Abu Bakr radiyallahu anhu direkt när han blev muslim, förutom att göra da'wa, så kämpade han med sin egendom och med sin kropp. Och han började, först han gjorde det, det var att han började köpa loss slavar. De fattiga, de som ingen brydde sig om, de som ingen respekterar Abu Bakr, han började köpa loss dessa. Så subhanallah, han började kämpa. Och ni vet den här historien med Bilal radiyallahu anhu, när han var torterad. Vem var det som köpte loss honom? Abu Bakr. Abu Bakr, han kom till Umayyah ibn Khalaf som torterade Abu Bakr. Och han sa till honom: ska inte du ha någon nåd över denna man? Över Bilal som hade en stor sten över sin mage och torterades i solens hetta. Så vad sa denna man till Abu Bakr? Han sa: har du någon nåd över honom? Så Abu Bakr sa: ja, vid Allah. Hur mycket vill du ha? Alltså köpa, hur mycket vill du ha? Så Umayyah, han tänkte: vadå? Ska han köpa loss denna slag? Ja, subhanallah. Vadå? Så Abu Bakr, han var helt seriös på detta. Hur mycket vill du ha? Så han sa, Abu Mayyah, han sa: 9 påsar av guld. Och Abu Bakr svarade: och jag har köpt. Så Mayyah, han började skratta och skratta och nästan han ramlade ner. Och han sa: vet du vad, Abu Bakr?
Jag lovar dig, hade du begärt en fjärdedel av en påse så hade du fått honom. Och Abu Bakr, denna jätten av islam. Och han sa, och vet du vad Umayya? Vid Allah, hade du begärt 100 påsar så hade jag köpt honom. Och så här fortsatte han. Och han fortsatte att frige slav efter slav efter slav. Till den grad att hans nära vän, alltså de kom till honom. Och de sa, ja Abu Bakr, du friköper de svaga. De fattiga, som kanske till och med redan torterats, så de får mindre värde. Kvinnor, barn. Åtminstone du köper loss de stora, starka, unga män som kan hjälpa dig senare. Så vad sa Abu Bakr? Han sa detta. Och han sa detta till hans pappa, när hans pappa kom med dessa ord. Han sa, jag svär vid Allah, min far. Detta gör jag endast för Allahs skull. Jag bryr mig inte om hjälp från andra människor. Detta gör jag endast för Allahs skull. Och han fortsatte och fortsatte. Och subhanallah, till slut så började de här kuffar, de försökte börja sprida rykte om Abu Bakr. För att de kunde inte, de tappade sitt ansikte. Denna rika man, kolla vad han gör, kolla vad vi gör. Folk började fatta vem som gör rätt och vem som gör fel. Så de började sprida rykte om att Bilal, som Abu Bakr hade friköpt, att han var skyldig Abu Bakr en tjänst för länge sedan. Så nu så skulle Abu Bakr betala tillbaka och hjälpa tillbaka. På grund av denna grej som Abu Bakr gjorde, Abu Bakr fick hjälp med för länge sedan från Bilal. Något som är helt falskt. Och subhanallah, vem tror ni försvarar Abu Bakr när dessa anklagelser kommer? Allah. Allah sänder ner verser som säger, som ger av sina pengar till välgörenhet utan att förvänta sig någonting i gengäld, endast i strävan efter sin Herre, den högste. Och han kommer sannoliken bli nöjd. Subhanallah. Allah sänder ner verser för att försvara Abu Bakr Siddiq. Och Allah fortsätter. Och han säger, vad gäller den som ger till välgörenhet och som bibehåller rättfärdighet och som upprätthåller skriften, honom kommer vi att leda till lyckan. Och Abu Bakr, han fortsätter och fortsätter, subhanallah. Och det här var de tre första åren av hans islam. Det är det som är grejen, att problemet är med sahaba och Abu Bakr och många andra dessa förebilder, när de ser sanningen så följer de det. Men wallah, vi, yani, subhanallah, vi som kanske till och med är födda muslimer ibland, vi brukar gå bort från islam. Medan andra kommer till islam. Någonting är fel. När vi ser islam och vi vet vad islam är och vi tycker om islam och vi försvarar islam. Men vi handlar inte efter islam. Men vi orkar inte bli fem gånger per dag kanske. Problemet och skillnaden mellan dem och oss är att när de såg sanningen så följde de den. Men när vi ser sanningen så behöver vi 5 år på oss för att skaffa mer kunskap. Och vi behöver 4 år för att kunna börja bli bättre på att be. Och behöver ännu mer år på oss för att kunna ta helt in i islam. Nej, subhanallah, det här var inte vad sahaba gjorde. Och fortsatte Abu Bakr, det var vad han gjorde. Hela tiden. Och subhanallah, jag går in på sånt som vi gick in på förra fredagen. Men det är fortfarande en bra upprepning och bra påminnelse. Ali radhiyallahu anhu blev tillfrågad en gång. Och Ali, vem är den modigaste mannen du har sett? Är inte du? Och Ali, otroendes ledare. Är inte du? Så han sa, jag. Nej, vid Allah. Den modigaste mannen, det är Abu Bakr Siddiq. Så de frågade, varför? Vad hände? Så han berättade detta. Som jag nu kallar berättat, som jag berättade sist. Men det tål att berättas igen. Och han sa, en dag stod vi. Så här bestod. Och vi var fortfarande få. Och svaga. Och bland oss fanns kvinnor. Och bland oss fanns äldre. Och bland oss fanns barn. Och jag var bland dem. Ali, radiyallahu anhu, han blev muslim väldigt ung. Och vi såg detta, han berättar nu. Han berättar om vem den modigaste mannen är. Så han sa, vi såg att profeten Muhammad sallam, han stod i en cirkel. Och han knuffades från sida till sida. Och han knuffades. Och den ena, han tog tag i honom och han svårde honom. Den andra, han spottade åt honom. Den tredje, han säger, du är lögnare. Den fjärde, han puttade honom. Och så höll de på. Och radiyallahu anhu, han sa, så vi vågade inte gå fram. De var rädda. Och han berättar, han säger, och plötsligt såg vi en man komma långt ifrån, en smal, smal man, komma mitt in i cirkeln och putta bort man efter man efter man. Och säger han dess till dem, اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله, dödar ni en man för att han säger att Allah är min herre? Abu Bakr, han puttar bort dessa män från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och han sa, dödar ni honom för att han säger Allah är min herre? Så männen vände sig bort från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och gick till Abu Bakr. De började slå och slå och slå och slå honom. En man,
Hans enda uppgift, det var att slå Abu Bakr på ansiktet. Inget mer. Det var det enda han koncentrerade sig på. Så när Bakr Siddiq ramlade ner, så tog denna mannen hans sandal och slog och slog och slog på ansiktet på Abu Bakr. Och på detta sätt fortsatte de. Till dess att Abu Bakrs stam kom och ryckte in. Nu var det nog. Så när de såg Abu Bakr, han var helt avsvimmad. Ansiktet var helt uppsvällt. Så de sa, vid Allah, till dessa män som slog Abu Bakr, de sa, vid Allah, om han inte överlever så kommer vi hämnas. Yani, vi har sett vad han har gjort och vi kommer hämnas. Och de bar Abu Bakr Siddiq hem till hans mamma. Och de sa till henne, ge han av den mat och ge han av den vätska han vill ha. Och om han lever så hjälp honom. Men vi tror inte att han kommer att överleva. Så hans mamma, hon var med honom, med hennes son. Och försökte ta hand om honom. Och hans stam, de gick ut för att förbereda att hämnas. Från denna man som slog Abu Bakr på hans ansikte. Så vad hände efteråt? Det första Abu Bakr sa när han vaknade efter detta slag. Och att han var helt avsvimmad. Det första han sa det var, vad har de gjort med profeten Muhammed? Vad har de gjort med profeten Muhammed? Sallallahu alaihi wasallam. Så hans mamma hon sa, kommer du fortfarande ihåg denna man? Låt han vara. Han sa nej vid Allah. Jag äter inte och jag dricker inte förrän jag är säker på profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Gå, han sa till hans mamma. Gå till Umar bin Khattab, hans dotter. Hon vet var han är. Så hans mamma hon var tvungen. För han skulle inte äta så hon gick iväg till Umar bin Khattabs dotter. Och hon sa, Abu Bakr det har hänt så med honom. Och han undrar, vad har hänt med Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Hon var inte muslim då, Abu Bakrs mamma. Så Umars dotter, hon dömde sin islam. Hon var rädd för detta. Hon dömde sin islam. Så hon sa, Mohammed vet jag inte. Jag vet inte vem du snackar om. Däremot din son Abu Bakr, jag kan gå och kolla till honom att han var bra. Så hon hängde med hem igen till Abu Bakr. Och hon såg Abu Bakr var där. Och det första Abu Bakr sa återigen, vad har du gjort med profeten Mohammed? Vad har du gjort med profeten Mohammed? Sallallahu alaihi wasallam. Så Umars dotter som dömde sin islam, hon sa, alltså ta det lugnt, din mamma är med oss. Yani, skäm inte ut mig, avslöja inte din islam. Din mamma är med oss. Däremot, Muhammed, jag vet inte vem det är. Så Abu Bakr han sa, detta är min mamma. Oroa inte dig. Detta är min mamma. Så hon sa, i så fall, han mår bra. Profeten Muhammed, din vän, han mår bra. Sallallahu alaihi wasallam. Så Abu Bakr han tänkte efter ett tag och han började fundera. Och han sa, nej vid Allah. Jag äter inte och jag dricker inte. Förrän jag ser honom med mina egna ögon. Så de bar honom. Abu Bakr Siddiq till profeten Muhammad sallam. Och Abu Bakr knackade på dörren och när han öppnade, det första han såg det var profeten Muhammad sallam. Så profeten Muhammad sallam han såg Abu Bakrs ansikte, det var helt uppsvällt. Han kunde inte se vad som var näsan ifrån kinderna. Uppsvällt. Så han började gråta profeten Muhammad sallam och kramade om Abu Bakr. Så när Abu Bakr förstod att profeten var ledsen för hans skull så sa han, ja Rasulallah, det är ingenting, det var mitt ansikte, det är ingenting, det är ingen fara. Så Abu Bakr, profeten Muhammad sallam började be till Abu Bakr att Allah hjälper honom och stadga honom. Så Abu Bakr han passade på och han sa, ja Rasulallah, be Allah att han vägleder din mamma. Och profeten sa, åh Allah, vägled Abu Bakrs mamma. Och hans mamma sa, ashhadu an la ilaha illallah wa sallam Muhammad sallallahu alaihi. Efter en senare tid så kom dessa nyheter om Laylatul Isra wa Mi'raj, alltså när profeten Muhammad sallam, Allah kom med en skapelse till honom, ett boskap. Som tog profeten Muhammad sallam honom från hans hem. Till Palestin. Och från Palestin upp till himlarna. Och i himlarna så bad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam imam. Framför alla andra profeter. Och sedan kom han ner igen. Med detta budskap. Från Palestin. Och sen in till sitt rum. Och detta på ett par sekunder. Så när kuffar hörde detta så sa de, nu har det gått för långt. Nu har det gått för långt. Så de började sprida dessa rykten. Och de ville skada Abu Bakr. Så de kom och sa, ja Abu Bakr. Försök hinna med din vän. Ett uttryck på arabiska, yani att han håller på att bli helt galen. Försök hinna med din vän. För han påstår att ett boskap som din Gud har skapat kom och tog honom. Från hans hem till Filistin. Från Filistin upp till paradiset. Där han bad imam framför alla profeter. Och sedan ner igen med detta boskap. Och in till hans hem. Och detta på en mycket kort tid. Så Bakr, vad sa han? Han sa, om han sa detta så han talar sanningen. Så enkelt är det. När Abu Bakr ser sanningen så följer han. Det var det jag sa från början. Hadithen säger Abu Bakr har inte hunnit föra oss mycket på bön eller fasta utan någonting som finns i hans hjärta. Vad är detta? Han sa inte det. Men så handlar man kanske kan förstå lite grann dessa händelser. Så de tog Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och de sa, kolla, han säger detta. Så Abu Bakr han frågade profeten, har detta hänt?
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talade sanning. Jag hade bara kunnat namn. Allah skapade en boskap till mig som hämtade mig ifrån mitt hus till Palestina, till paradiset. Det var imam bland profeterna. Och sen ner igen och sen tillbaka till mitt hus. Och medans Abu Bakr hörde profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam prata om dessa och beskriva denna händelse, det enda Abu Bakr sa, det var sadaqt. Sadaqt. Du har talat sanningen. Du har talat sanningen. Och profeten han fortsätter och han säger, och så händer det så, och så händer det så. Och profeten han fortsätter och säger, sadaqt. Sadaqt. Du har talat sanningen. Du har talat sanningen. Till dess att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, när han är helt klar, så säger han, ja Abu Bakr, antal siddiq. Du är sanningens intygare. Och så här fortsätter det. Och profeten Muhammad sallam och Abu Bakr och sahaba, de har tålamod. Och kuffar, de börjar gå till Abu Bakr radiallahu anhu, de säger till honom, de börjar försöka göra lite trångt på honom och försöka stoppa hans da'wa. Han hade en väldigt fin vana. Det var att när han läste Koranen, hans hjärta var väldigt mjukt. Han hade jättelätt för att gråta. Och folk som hörde honom läste Koranen, de kom till honom och lyssnade på när han läste och de grät också. Så folk, stamhövdingar som inte var muslimer, som var mot islam, de började fatta detta. Så de kom till Abu Bakr och sa, ja Abu Bakr, detta är ditt fel. Yani, du håller inte på så. Och han brydde sig inte, han fortsatte. Så de gick till en annan man som var vän till Abu Bakr. Och de sa, å du man, detta är ditt fel. Att Abu Bakr läser Koranen och förtrollar de som lyssnar på honom. För att som sagt, när Abu Bakr läste så han grät direkt, han kunde inte hålla sig. Ja, det är Allahs ord, han hade ett mjukt, rent hjärta. När han såg sanningen så följde han efter den. Och det var någonting som fanns i hans hjärta, som vi sa med hadithen. Så mannen han kom till Abu Bakr och han sa, yani, ja Abu Bakr, de har gjort så, de har sagt så, så vi vill inte att du läser Koran ute på gatan längre. Så Abu Bakr han sa, okej, okay, ingen fara. Det enda han gjorde var att han gick hem och läste Koranen. Men med dörrarna öppna. Så folk, de börjar lyssna igen. Återigen samlas. Och återigen påverkas. Abu Bakr han skämdes inte för islam. Han skämdes inte för islam. Han öppnade dörrarna till Allahs ord. Det här, det är det vi ska göra. Att vara stolt som, att vara stolt muslim. Det är inte att när någon svär om islam. Eller när någon talar illa om islam. Att man svär tillbaka och skriker tillbaka och hotar tillbaka. Wallah, det är inte det. Att vara en stolt och modig muslim. Och det bästa sättet att kalla andra till islam, det är att praktisera islam. Var en praktiserande muslim. Det är det enda som krävs av dig. Så Abu Bakr han fortsatte att ha dörren öppen och läste Koran. Så mannen han kunde inte hålla sig. Han kom tillbaka och han sa, ja Abu Bakr, vi är inte dumma. Folk samlas omkring dig. Du får lägg av med läsandet av Allahs ord, av din Guds ord. Så Abu Bakr, vad sa han? Han sa, detta är mitt hus. Wallahi. Jag ska låta folket lyssna på Koranen. Wallahi. Jag har lämnat dina grannar och lämnat mina grannar för de grannar som är mer ärade och upphöjda hos Allah. Och han fortsätter detta. Ja, som jag sa, Abu Bakr Siddiq, hans relation med Koranen. Ja, när han läste Idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Denna vers som vi säkert känner igen. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Wa akhrajat al-ardu athqalaha. När han läste detta så grät han väldigt mycket. När jorden skakar. Och jorden för ut sig. Det som finns i detta. Han grät väldigt mycket. Yani, när folk från Yemen kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så började profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam berätta om islam och kallade dem till islam. Och han läste lite av Allahs ord, av Koranen. Så folket från Yemen, de började gråta. Allahs ord. Och Abu Bakr, han satt där och såg detta. Så vad sa Abu Bakr? Han sa till dessa folk som grät när de hörde Koranen. Han sa, vi var som er. Vi grät när vi hörde Koranen. Men nu är våra hjärtan hårda. Och han var tyst. Och efteråt så grät han på grund av detta. Abu Bakr Siddiq. Någonting finns i hans hjärta. Det är det som har fört honom mycket, mycket längre från alla andra. Inte på grund av salat eller fasta. Någonting i hans hjärta. Och han fortsätter. Abu Bakr, som jag sa, hans relation med Koranen, ja, subhanallah, det är unik. Ja, när Allah sänder in dessa verser, när Allah säger alif lam mim. Romarna kommer säkerligen att besegras. Romarna vid den tiden, det var som, det var mer än vad USA just nu. Otroligt. Allah säger att romarna kommer säkerligen att besegras i det närmaste landet. Efter sin förlust kommer de att resa sig igen och vinna inom åtskilliga år. Sådant är Guds beslut. När Abu Bakr hörde detta så gick han ut i gatorna och började recitera dessa verser. Elif lam mim. Romarna kommer att besegras.
Och han läste och läste och läste och läste. Som en nyhetsankare. Så folk, när de hörde honom, de kom till honom och de sa, är du galen? Romarna kommer, att förlora. Romarna. Han sa, nej. Så de sa till honom, ska vi slå vad? Han sa, ja. Att slå vad i den tiden, det var inte haram. Så han sa, nej, vi slår vad om detta. Så de sa, hur mycket? Så han sa, runt 10 dirham. Okej, när? Så Abubakr sa, om ungefär 3 år. Så han sa, okej, då sa. Så Abubakr gick tillbaka till profeten Hassan och berättade det som hade hänt. Han stod vad med en man att romarna kommer att falla. Varför? Allah sa detta. Han tror på detta. Utan tvekan. Allahs ord är sanningen. Så profeten Muhammad, när han hörde detta, sa han, ja, Abubakr. När Allah menar åtskilliga år, så betyder inte det 3 år. Det betyder mellan 3 till 9 år. Jag är någonstans däremellan. Så Abubakr, när han hörde detta, gick han tillbaka fort till den där mannen. Han sa, på väg när han kom tillbaka såg mannen honom. Mannen såg Abubakr och han sa, jag visste, han ångrar sig. Vad säger han? Romarna kommer att besegras. Vad snackar han om? Så han sa, har du ångrat dig? Så Abubakr, han sa, nej, vi Allah. Allah har talat sanningen. Det är Koranen vi pratade om. Allah har talat sanningen. Jag kom tillbaka däremot för att öka ett antal år och öka summan. Så mannen sa, okej. Och efter ett par år så visade sig som vanligt och så självklart att Allah talar sanningen. Och romarna besegrades. Och så här fortsatte det med Abu Bakr Siddiq. Men den dagen, en otrolig dag. Den dagen som var väldigt, alltså en milstolpe och central i Abu Bakrs liv, vet Allah anhu. Vilken dag tror ni det var, om jag frågar det? Han tävlar med Omar. Det är en väldig dag, inshallah. Det kommer komma tillbaka, men inte riktigt. Vilken dag tror ni var väldigt, alltså en otrolig dag för Abu Bakr? Och när jag säger inshallah så kommer ni verkligen tänka att det är sant. Det här är den vackraste dagarna som gick. Det var vid Hijra. Varför? För att nu skulle han ensam få umgås med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijra, det var ingen semester. Att gå och göra hijra, det är att man går ut och man har armé bakom sig som är efter dig och försöker döda dig. Att gå ut i hijra, det är som att gå ut och dö. Att gå ut i hijra, det är att gå ut och inte veta vart man hamnar till slut. Detta är att gå ut i hijra. Så Abu Bakr, han kom till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och han sa, Allah sände bud, låt mig, eller tillåt för mig att göra hijra. Så profeten han svarade, ja Abu Bakr, vänta. Kanske ska Allah göra att du går ut tillsammans med en vän. Så Abu Bakr, han hörde detta, han gick tillbaka, han började fundera, vad menar han med en vän? Vem är den här vännen som jag såg ut med? Är det verkligen jag? Och han önskade. Så vad gjorde Abu Bakr? Han gick och förberedde 2 boskap, 2 hästar. Med de här nödvändigheterna. Och han väntade på den dagen där hans vän skulle framträda för att han skulle göra hijra med honom. Och dagarna gick och dagarna gick. Och Abu Bakr, han väntade och han väntade. Vem ska han få som vän och emigrera från Mecca till Medina? Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kom. Och han sa, ja Abu Bakr. Allah har låtit mig, han pratade om sig själv, profeten. Allah har låtit mig att emigrera och göra hijra. Så Abu Bakr stod förut, inte frågade vem vännen var. Han kunde inte hålla sig. Så han sa, ja Rasulullah, vänskapen och Rasulullah. Vänskapen, ja ni. Vänskapen på din resa. Och Rasulullah sa, vänskapen och Abu Bakr. Så Aisha, hon sa vid Allah, jag har inte sett någon dag. Abu Bakr, han grät mycket. Men hon sa, jag har inte sett någon dag som Abu Bakr grät lika mycket av glädje som denna dag. Ja, ni vet när man gråter och glädje, man kan nå en viss gräns där man är helt så här. Detta var Abu Bakr, han grät och grät av glädje. Och han förberedde hästarna och han skulle gå ut med profeten Muhammad sallam. Och de gick ut. De 2 ensamma. Allahs mest älskade med Abu Bakr. Och de börjar gå ut. Och som jag sa, subhanallah, jag återupprepar denna hadith. Abu Bakr har inte hunnit för oss mycket med salat eller fasta. Utan någonting som finns i hans hjärta. När Abu Bakr var på väg ut så tog han ut med, så han tog med sig alla sina egendomar. Och han försökte verkligen se till att det hans familj hade, eller det han lämnade kvar för dem, det räckte. Och sen gick han ut med profeten Hassan. Och när de gick ut så, de kom en bra bit på vägen, så ville de bestämma sig för att vila. Och de kom till vart och vilade? En grotta. Ni känner igen det här säkert, en grotta. Så när Abu Bakr skulle gå in och profeten Muhammad skulle gå in, så sa Abu Bakr, nej Rasulullah, vänta, låt mig gå in först. Låt mig gå in först så att jag ser till att ingenting är där, ingen som skadar dig. Inte någonting skadar profeten Muhammad. Så Abu Bakr, han gick in till grottan och han började rengöra golvet. Och han började rengöra golvet och rengöra och rengöra. Och han såg att på den här grottan så fanns det hål. Alltså små hål. Ifrån dessa hål, i denna öken,
så kan du vänta dig vad som helst. Att en skorpion kommer ut därifrån, det är en vanlig grej. Så han ville försäkra sig om att inget skadar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så han såg dessa hål. Golvet var rent, okej. Okay. Men hur är det med hålen då? Så han började riva av sina egna kläder och ta trasor och proppa igen dessa hål. Till dess att inget hål kunde alltså, vara synligt. Och sedan gick han ut till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och han sa, välkommen och profet. Så profeten såg på honom och han sa, okay, vad har hänt med dina kläder? De är helt söndertrasade. Så han sa, detta är för dig, Rasulullah. Och de gick in. Subhanallah. Nu är han ensam inne med en grotta. Med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vilken ära. Så de gick in. Och under tiden så var de där inne. Och de umgicks. Så bestämde sig profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam för att ta en liten tupplur. Han var sömnig. Han ville sova. Så skulle han nu sova på golvet? Nej. Profetens mest älskade finns där inne med honom. Så profeten sallallahu alaihi wasallam, han la sitt huvud på Abu Bakrs lår. Och han sov tryggt. Så Abu Bakr berättar, under tiden som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sov och hans huvud var på mina lår, så såg jag ett hål som inte hade täppts igen. Okej, nu är profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam på honom och han sover. Och hans kläder är nästan söndertrasade. Och han kan inte gå upp och väcka profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så vad gjorde han? Han tog in sin fot och han la in den i det här hålet och fortsatte som vanligt. Och efter en tid så kom det verkligen en skorpion som bet tag i profet i Abu Bakrs fot. Och Abu Bakr, han fick denna smärta när han var tyst. Hans älskade ligger och sover. Så han var tyst. Och smärtan den höjdes och höjdes. Så Abu Bakr, han fällde en tår. Denna vackra rena tår den kom på profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Denna vackra tår ramlade på ett ännu vackrare ansikte. Så profeten Hassan han vaknade till. Och han sa, ja Abu Bakr, varför gråter du? Så Abu Bakr han kollade på honom och han sa, ja Rasulullah, en skorpion bet mig. Men jag offrar min mor och min far för din skull. Så Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kollade på hans fot och han spottade på den. Och han torkade på den. Och smärtan gick bort så ingenting hade hänt. Och sedan fortsatte de. Abu Bakr och profeten Hassan sallallahu alaihi wasallam de hade inget att dricka nu. I grottan. Så Abu Bakr han bestämde sig för att gå ut från grottan och kolla om han hittar någonting att dricka. Så han gick till, han såg en man som hade leben, alltså mjölk kan man säga. Så han sa till denna man, kan vi inte få lite grann av denna vätska? Så han sa, varsågod ta. Så Abu Bakr han fick detta. Det var lite grann. Han fick detta. Mitt i solen, mitt i öknen. Bara han. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är inne i grottan. Ska han dricka själv nu? Nej, det här är Abu Bakr vi pratar om. Men ska inte han dricka nu? Så att han kan åtminstone orka försvara profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nej. Så han gick tillbaka. Och han sa, dricka Rasulullah. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam började dricka. Och Abu Bakr han säger, så han drack tills jag varit mätt. Yani profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam drack tills jag varit mätt. Och så här fortsatte de. Yani, många har prisat Abu Bakr. Muslimer som icke-muslimer. Hans vänner som hans fiender har prisat Abu Bakr. Men ingen prisar han som Allah. Men Allah säger, om ni inte lyckas hjälpa honom, alltså profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, om ni inte lyckas hjälpa honom, har Gud redan hjälpt honom. Så när de icke-troende jagade honom, och han var en av de två i grottan, sa han till sin vän. Allah säger att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa till sin vän, alltså vilket fint ord kallas för profetens vän. Allah säger, sa han till sin vän, oroa dig inte. Gud är med oss. Med båda två. Gud sände såldes ner belåtenhet och säkerhet över honom. Ulema säger, över vem honom sände Allah sin belåtenhet över? Över profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nej! Profeten sallallahu alaihi wasallam hade sin trygghet. Han hade sin vilja. Han hade sin tro. Men Abu Bakr radiallahu anhu, han kunde behöva detta. Så Allah sände ner sin belåtenhet över Abu Bakr. Och Abu Bakr radiallahu anhu, yani, som sagt, han var inte en stor man. Han var väldigt smart. Men subhanallah, ni ser vilka situationer han går igenom. Och vad som kommer ut från honom. Och till slut så... Ja, de fortsatte läsa. Gå ut. När de gick ut från den här grottan. Nu för att gå iväg och fortsätta till Medina. Så sa profeten Muhammad sallam och Abu Bakr. Han gjorde något väldigt... Något konstigt. För när Abu Bakr och profeten Muhammad sallam gick. Profeten gick i mitten. Och Abu Bakr han gick först till höger om profeten. Sen till vänster om profeten. Sen bakom profeten. Sen framför profeten. Han gick runt. Så profeten han ställde, han sa, ja Abu Bakr,
Yani vad håller du på med? Så Abu Bakr han säger, ja Rasulullah, jag kommer ihåg de som jagar oss, så jag vill vara bakom dig. Jag kommer ihåg att det finns fiender framför oss, så jag vill vara framför dig. Jag kommer ihåg att det finns, det kan finnas fiender till höger och till vänster, så jag vill vara där. Hade det varit vi hade inte velat vara där. Vi hade satt god före. Men Abu Bakr hans kärlek är sann till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så profeten när han hörde detta så sa han, ja Abu Bakr, tycker du om mig? Så Abu Bakr han svarade, ja och Allah sände bud, vid Allah tycker om dig. Allah sände bud, om jag dör så är jag bara en man, men om du dör så är du denna religion. Så det, med de här orden kan vi dra slutsatsen om att den som praktiserar profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den som går efter hans väg, han går efter denna religion. Och de fortsatte att gå till Medina. Så när de väl var framme vid Medinas gränser så såg folket som väntade på profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam att de var två. Så de visste inte vem som var profeten och vem som var Abu Bakr. Vissa av dem visste inte det. Vissa av dem visste det. Så de började samlas till vem? Till Abu Bakr. De trodde att det var han som kanske var profeten. Så Abu Bakr han såg att folk samlades och profeten sallallahu alaihi wasallam gick till honom och folk trodde att han var profet. Vad ska Abu Bakr göra nu? Nej, jag är inte profet. Gå till han. Akta. Nej, han har fina akhlaq. Han följer profeten sallallahu alaihi wasallam. Dessa följer profeten sallallahu alaihi wasallam traditioner. Han har fina akhlaq. Så vad gjorde han? Enkel rörelse. Han tog av sin mantel och han skuggade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam med manteln. Så folket de fattade att det var han som var profet. Och de följde efter honom och de började. Så Abu Bakr när han såg detta så gick han bort ifrån och började le. Alhamdulillah. Det var detta lilla. Och så här fortsatte det. Ja, subhanallah. Som sagt, någonting jag bokar hjärta. Och jag vet inte vad det är. Alla har sina teorier. Någonting jag bokar hjärta. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, när ni frågar om Jannah så frågar efter den högsta Jannah, Firdaus. Kanske var det detta som gjorde att Abu Bakr var som han var. Att han alltid satsade på det högsta. Och hans exempel bevisar detta. Yani en gång satt sahaba och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så profeten han berättade att på domedagen eller i paradiset så finns det dörrar som kommer kalla en muslim till den. Så den som fastade mycket kommer ha en dörr för den som fastade mycket som kallar honom till den. Den som bad mycket kommer ha en dörr som kallar den muslim som bad mycket och till den genom denna dörr. Och den som gjorde jihad för Allahs skull kommer kalla honom och så vidare. Så Abu Bakr han tänkte berätta detta. Sen frågade han i Allahs sändebud. Finns det ett tillfälle? Eller finns det möjlighet att en man blir kallad av alla dessa dörrar? Så profeten sa sallallahu alaihi wasallam, ja Abu Bakr, det finns det. Och jag hoppas och ber Allah att du är en av dem. Han satsar för det högsta. Och så här fortsätter det. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam en gång när han var under sin morgonbön, salatul fajr, så satt han ner. Han ville veta hur hans sahaba mår, fråga efter dem. Så han frågade dem, vem av er har fastat idag? Så Umar radiallahu anhu räckte upp sin hand och han sa, amma ana, angående mig Rasulullah, så sov jag igår utan att ha avsikt för att fasta. Så jag vaknade idag och jag fastade inte. Så profeten sa okej. Abu Bakr han räckte sin hand och han sa, amma ana Rasulullah, så hade jag för avsikt att fasta. Så jag vaknade idag och jag fastade. Så profeten frågade återigen, och vem av er har hjälpt en sjuk? Så Umar han tänkte hjälpt en sjuk. Han sa, ja Rasulullah, vi kom ifrån våra hem till moskén på fajrbönen. Så vi hann inte. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu hade räckt upp sin hand och han sa, amma ana, angående mig Rasulullah. Så jag visste att min bror, en sahabi, han var sjuk. Så på väg utifrån mitt hem så bestämde jag att gå en omväg, en annan väg, för att gå förbi min vän, denna sahabi. Så jag gick förbi honom, knackade på hans dörr och frågade hans familj hur han mår. Och de sa han mår bra, alhamdulillah, inshallah, på bättringsväg. Och sen fortsatte jag min väg till moskén. Okej, okay, så profetet sallam. Och han fortsatte, vem av er har hjälpt en fattig? Så Umar han sa, ja Rasulullah, vid Allah, vi kom nyss från våra hem. Yani, vi kom nyss från våra hem. Till moskén. Så vi har inte hunnit se någon, eller hjälpa någon fattig. Så Abu Bakr återigen riktade sin hand. Så han sa som vanligt, amma ana Rasulullah, angående mig och Allah sände bud. När jag var på väg in till moskén så hade jag min son med mig. Min son hade en liten brödbit. Så vi såg en äldre fattig man som behövde hjälp, som begärde en liten sadaka. Så jag tog denna brödbit ifrån min sons hand och gav till denna äldre man.
Så profeten Muhammad sallam tittade på honom. På Abu Bakr. Och vad sa han till honom? Han sa: Janna är för dig, Abu Bakr. Janna är för dig, Abu Bakr. Så Umar radiallahu anhu, han suckade ut och han sa: jag vinner aldrig över Bakr. Jag vinner aldrig över Abu Bakr. Det var omöjligt. Så Umar radiallahu anhu, han sa: profeten kom en gång till oss vid slaget av Tabuk. Det här var efter det här. Umar, han säger: profeten Muhammad sallam kom vid ett slag. Och han sa: ja sahaba, o mina bröder, vi går in i ett slags fält och vi behöver all hjälp vi kan få. Vi behöver hjälp. Så den av er som har det han har hemma, låt han ge för Allahs skull. Så Omar han sa, och jag kom ihåg att vid den tidpunkten hade jag mycket att ge. Han hade mycket pengar. Han hade mycket egendomar. Så Omar han gick hem och han samlade upp allt han hade och delade i två delar. Ena delen tog han till sig och den andra delen till familjen. Det är som att jag säger, man kan begära bröder, vi behöver, en bror behöver en hjälp. Eller vi behöver hjälp med någonting. För muslimernas skull, för Allahs skull. Ge mig bara hälften av det du har. Jag skulle säga till honom: hälften? Bara hälften? Vadå bara hälften? Det är hälften av det jag har. Omar han sa, han tog hälften. Han sa: jag tog hälften av det jag hade och begav mig till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och han kom med allt detta och han lämnade detta mellan profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallams händer. Så profeten frågade honom: och vad har du lämnat till din familj, Omar? Omar svarade: likadant. Ja, ni lika mycket. Och profeten sa: må Allah belöna dig. Och vem tror ni kom efter detta? Abu Bakr. Han kom långt ifrån. Han hade mindre summa med sig. Mindre mängd. Så Omar han sa: idag ska jag vinna Abu Bakr. Allah säger i Koranen: tävla, tävla om dessa goda gärningar. Så Omar han sa: idag ska jag vinna över Abu Bakr. Så när Omar var vid profeten Muhammad sallam och Abu Bakr nådde fram och lade han hade mellan profetens händer sallallahu alaihi wasallam, så sa profeten till honom: ja Abu Bakr, vad har du lämnat till din familj? Och Abu Bakr radiallahu anhu, han svarade: Allah var hans sändebud. Han tog med sig allt. Så subhanallah, när Omar hörde detta, han sa återigen: vid Allah, jag kommer aldrig vinna över dig, Abu Bakr. Jag kommer aldrig vinna över dig. Profeten Muhammad sallam, han sa en gång, han sa en väldigt vacker grej, subhanallah. Han sa: ingens egendom har gagnat mig så mycket som Abu Bakrs egendom. Ingens ägodelar har hjälpt mig så mycket som Abu Bakrs ägodelar. Så när Abu Bakr hörde detta så började han gråta. Han sa: Allah sände bud. Är jag och min egendom någon annan än din? Ja, det här är något självklart för han. Så han började gråta för detta. Ja, subhanallah. Jag nämnde förut om en stor lärd man. En elev till en av våra stora lärde som dog för några år sedan. Sheikh Al-Bani. Hans elev Abu Ishaq al-Humayni. Han berättade om dessa händelser av Abu Bakr. Så han berättade en annan grej. Att en gång så kom Abu Bakr med hans pappa till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så Abu Bakr pappa skulle bli muslim. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han tog i Abu Bakrs hand och han började skaka Abu Bakrs pappas hand och skakade den för att han välkomnade han till islam. Så Abu Bakr han började gråta. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam frågade honom: ja Abu Bakr, varför gråter du för? Din pappa är muslim, han blir muslim. Så Abu Bakr svarade: jag önskade att denna hand som är min fars hand var din fars hand, ya Rasulullah. Han önskar att profetens pappa var muslim och inte hans egen pappa. Av kärleken till profeten Muhammad sallam. Och självklart när tjejken Abu Ishaq al-Humayni, som var en väldigt lärd man, han sa detta, han kunde inte hålla sig, han grät. Han kunde inte föreställa sig denna kärlek till profeten Muhammad sallam. Att man föredrar profetens pappa, att han är muslim och inte min pappa. Och så här fortsatte det. Och Abu Bakr radiallahu anhu, han hjälpte och hjälpte och hjälpte och hjälpte och fortsatte som vanligt. En gång subhanallah, Abu Bakr hade en tjänare som brukar hjälpa honom att servera mat, att sköta om hemmet och så vidare. Och varenda gång, för Abu Bakr han visste att denna tjänare förr i tiden, innan han blev muslim, så handlade han med pengar som var otillåtna. Han fick pengar som var otillåtna, så han köpte mat med dessa pengar som självklart då var otillåten. Kanske pengar från ränta eller någonting. Så Abu Bakr brukar alltid fråga denna man: var kommer denna mat ifrån? Ska jag äta den? Var kommer den ifrån? Så han svarade: det är lugnt, ät den. Utan en gång. Denna man han kom med mat till Abu Bakr radiallahu anhu. Och Abu Bakr han började äta. Så mannen han sa: ja Abu Bakr, du har inte frågat mig idag. Du har inte frågat mig var maten kommer ifrån. Så Abu Bakr han åt, han sa okej då. Han litade på honom, han sa okej då, var kommer denna mat ifrån? Så han sa: från de pengarna som jag fick förut. Så Abu Bakr han sa: från haram pengar? Så mannen han tänkte: vadå, vad händer?
Så Abu Bakr han började ta in sitt finger i sin mun för att kunna spy ut denna haram. Vi pratar om en liten bit. Och han visste inte om detta. Ja, Allah förlåter honom. Men han ville inte ha detta. Så han började ta in sin hand i sin mun för att ta ut denna bit. Och försökte och försökte. De sa ta det lugnt, Abu Bakr, ta det lugnt. Och han brydde sig inte. Och han försökte och försökte. Så till slut sa de, ja, Abu Bakr, åtminstone drick vatten så kan han ta ut enklare. Så han drack en hink med vatten. Och han tog in sitt finger och fick ut detta. Och till slut så kom denna lilla bit ut. Så de sa, må Allah vara behjälplig mot dig, Abu Bakr. För denna lilla bit. Och Abu Bakr han svarade, vid Allah. Hade inte denna lilla bit gått ut förutom att min själ går ut med den. Så hade jag tagit ut båda två. Man pratar om Abu Bakr. Någonting i hans hjärta. Någonting i hans hjärta som gör att han framför alla andra. Som gör att han är den bästa människan efter profeterna. Av alla människor. Den bästa sahabi av alla sahaba. Det fanns en gammal kvinna som förlorade sin syn. En gammal kvinna. Hon hade ingen som hjälpte henne. Plus att hon var blind. Vem hjälper henne? Såklart Abu Bakr. Där han ser en god gärning, där tar han den. Så han brukar alltid gå till henne och hjälpa henne på kvällen. Och han brukar mjölka korna, mjölka boskapen, sköta om maten, städa om huset, ta bort grejer, bära grejer, göra rent och varje och hela tiden detta. Kontinuerligt. För Allahs skull. Så Umar ibn Anhu, när han såg detta, så han kunde inte fatta vad som har hänt. Kvinnan är blind. Men ändå har hon det bra. Ändå har hennes boskap mjölkade, hennes hus är rent. Det är som att någon hjälper henne. Vem hjälper henne? Så han bestämde sig ändå för att vara utanför denna gamla kvinnans hus och kolla vad som händer. Vem är det som gör detta? Så han väntade där och väntade. Och som vanligt så kom Abu Bakr radiyallahu anhu och gick in. Och han mjölkade korna. Och han gjorde rent. Och han fixade maten. Och han lyfte och bar och lade. Och han gick ut igen. Så när Umar såg detta så sa han, ahlakta al-khulafa min ba'dika Abu Bakr. Du har tröttat ut khulafa efter dig Abu Bakr. Och han ramlade ner på sina knä och började gråta. Vi pratar om en man som har ett hjärta som profeten Hassan sa att det är det som fått honom att komma före alla andra. Yani, profeten Hassan en gång han satt med sina sahaba. Plötsligt så tog han Umar bin Khattabs hand och Abu Bakrs hand. Och han tog upp dem och han sa, på detta sätt kommer vi att återuppstå på domedagen. Varför? Ja, det är för det jag har berättat nu. Sen Abu Bakr radiyallahu anhu, hur han vann profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hur han ville segra han och hans sunna, hur han praktiserade sin religion. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.